våghalsig på senaste tiden bara för att jag har spelat med mig så mycket, tror jag. Jag är så bra. Tror du också. Har det gått om skott i Lottis här eller? Eller vänta, jag får byta den där. Det är bättre. Jag har bara 30 skott. Typ. Jag har två AR med 30 skott var i sig. Ja, jag har bara 156. Va? Jag tycker att du kan ge typ tre stycken. Jag lägger bandagen du vill ha. Var? Nej, jag behöver dem! I got all my fingers. Men jag hittar inte bandagen då. Because chop chop chop. Ah, hittar dem. If I miss the spaces in between my fingers will come up. And if I lose my... Yes, det kommer sluta att vi vann förra matchen. Kanske. Retail row. Retard row. Retarded row. Åh, där fick nog lite ammo till också, tror jag. Det ser ut som det är en bursty. Nej, det är inte en fine ussi, men pistolskott. Där uppe kanske det är nice. Medium bullor. Jag kan ta dem faktiskt, jag behöver väldigt det är nog mer. Bra. Det är nog medium bullor där uppe också, på övervåningen. Nice. Kan du sluta sjunga på samma låt 100 gånger varje dag? Sorry. Men va? Det är första gången jag sjunger den typ någonsin. Var försiktig här inne, det kan vara någon här. Jag är på taket dock. Jag är mest här för att titta efter lite skott i lottisar. Så jag hanterar till husen i alla fall. Jag glömmer dem alltid. Ja. Alltid. Skott fired över ett retail. Husen. Okej. Okay. Om jag får säga det så tycker jag att folk som spelar de här det här spelet är ganska jävla dåliga på lutar. Mm. Alla kan inte vara som du, låtkota. Nej, det har du rätt i. Jag kan inte hjälpa dig bara, det är... En syndrom. En penis som säger att du måste ha looten. And God forbid that I would not listen to my penis. Vad gör du? Vad menar du? Det låter som du bygger eller sånt. Sköljvatten där borta. Ja. På taket på momsbutiken. Något blått som lyser upp. Ja. Du går hem till det. Jag inte vågar. Bra, ska du sitta säkert någon jävla tomt där varför? Jag har ju byggt en borg här uppe. Om du inte ser det. Jo. Ja, men jag går ut och kollar då. Jag går bort och kollar. Håller du min bas? Det är städat och fin. Nej, jag ser bort. Jaha. Jag såg någon precis där. Ingen som vaktar mitt med att jag är borta. Ingen som vaktar mitt hus. Nej, nej. Det var bara grafik kanske. Håller inte koll på ditt hus. Och så var det en shotgun. Oh my god. Var det en blå shotgun eller? Ja. Tyvärr. Tactical? Mm. Finns inte blåa de andra så. Den kan jag faktiskt, nej det har du rätt i. Jag vet inte ens varför jag frågar. Jag går bort, jag folk! Den, eller? Folk! Han är död. Bra, är det någon mer eller? Nej. Han dog direkt. Ja, inte hans polare i alla fall. Vi ser en fler då. Det är du som kommer! Ja. Whoa! Ska du inte ha den där blåa? Ja. 489 kulor har jag nu. Tralalalalalala. Tänker jag inte bjuda dig på en enda. Du.
Fingers crossed. Your mother is a whore, and that's why you love her so more. Have you ever wondered why your penis is so small compared to mine? I'm gonna tell you right now, it's because mine is very big indeed. Jag har så skjutit. Vad är du som fightar? Hej! Oh! One guy almost dead. One guy downed. Okay. Two guys down. Va? En är helt död och en är nere. RPG. Ja, jag fick två stycken. Eller fick ner en och döda en. Nice. Man spolar resten här nu. Den andra, men oh ja, inte hela världen. Jag är stressad i alla fall. Hela deras bas försvann på några sekunder. Oh, de tog en loot crate där borta. Då skjuter vi lite på dem här. Sprängs innan. Nej. Så de har sprungit eller någonting eller gömmer sig någonstans. Så. Fakt, den har du några raketer förresten? Gå och hämta hjul. Har du några raketer? Ja. Raketer. Oh, var inte det jag skulle göra. Hur många vill ha då? Jag har till och med det bara. Allihopa, ja. Då har jag 6 stycken i min. Nice. 12 stycken fick jag. Det var inte illa dåligt. Det var inte dåligt. Dra ser den. Ironstingen. Loot crate här dock. Jag håller på att vinna det här. Jag ser en loot crate. Norr 15. Ja, norr 15. Tror du söner och sånt uppskattar Nintendo 8-bitars i dagens läge? Det var inte 8-bitars, det var 16-bitars. Sack samma. Men det tror jag. Om de inte har spelat de andra för mycket. Det tror jag verkligen. Varför skulle de inte? Nej, jag tror också det. Bra spel blir aldrig gamla. Däremot så tror jag inte, att ungarna gillar de här retro-spelen som finns på PlayStation. Nej, de är ju inte riktigt retro. På något sätt. Nej. De åldras inte lika bra. Fake retro. Okej, 1:10 skulle kvar till. Vi måste börja röra oss. Och springa till en annan stad som kommer knulla oss. Och det är bara du och jag nu. Och 6 stycken till snubbar. We go moo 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 and go good moo moo there and it's a moo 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 everywhere. Nej. Jag hatar du alltid. I would never do anything like that. Du kan inte komma upp. Det går inte. Det finns inte något sätt för mig att komma upp. Jo. Nu. Jo. Det finns inget sätt för mig att komma upp. Det första jag gör är att fixa ett sätt för att komma upp. Nej, men jag ville ju inte göra så för jag tänkte att du stod på den. Tänk inte så mycket. Det är bra för det jag har sagt. Någon måste ju göra det eftersom inte vissa andra gör det. Hörru, du kan ju försöka ta tillbaka tre granater till. Ifall att det skulle köras lite. Ja, du ska behöva många. Tre bara. Då har jag 9 och så har du... Jag får jobba till upp dem. 11, 12. Ja, ah, men bra. Då har vi ungefär liknande. Nu sticker vi. Yes, ingen damage. Ingen av oss skuld eller? Jo, nej, då lite skuld. Men jag tänkte exakt samma sak. Vad är alla då?
De kommer snart börja skjuta mot oss, tror jag. Borde ju göra det, men inte de vågar. Så mitt ansikte och så bara, det är ton. Nu springer du med menyn uppe, ja. Det gör jag också nu. Det är skillnaden, förr hade jag inte gjort det. Det är klart att bygga ihop det med mig, du, när vi pratade om det flera gånger innan. Nej, jag kunde inte ta mig så mycket längre ifrån. Eller så, jag kan röra mig ner bara precis här lite nedanför här. Eller uppe på den kullen precis framför oss där skulle jag också kunna bygga. Men jag är rädd att bli skjuten om jag ska... Nu flyttas ringen igen. Åh, en guld rocket launcher här. Nice. Har du nå? Funderar på det. Ja. Ah. Slutmaterial. Av den typen. Jag har lite fattigt trä. Ja, jag ser dem. Ser du dem? Framme. Nej, där. Håller på att bygga. Jag funderar på att skjuta ett varningsskott på honom. Dödar han eller ser du? Nej, de slåss mot varandra. Han kommer hitåt nu. Fick den ena. Fick den andra. Ja, nu är bara en kvar. Jag vet vad han är också. Han kommer komma från stormen där borta, tror jag, vid den där rampen där. För de sprang precis som att de blev attackerade av något. Eller så var de bara rädda att bli attackerade av något, jag vet inte. Jag måste flytta på oss i alla fall, så att... Så jag går och kollar nu medan han måste flytta sig istället för att han sitter i en buske och... Han sitter säkert där nere, vill jag tro. Nej, var det du som sköt? Ja, jag sköt bara att testa buske. Var det du som sköt nade? Ja, det är jag. Han är inne i rungen här borta, där jag skjuter. Jag tror att han är där uppe på det där, ser du det där berget där? Den jag springer för, det var den jag sköt förut. Ja, det var den jag byggde för förut. Eller sköt sönder förut med filen i. Han kan fortfarande vara uppe. Jag kan testa. Han är jävligt modig i så fall om han är det. Ja. Han kan vara här också. Var är du? Träd som var bredvid oss. Vi måste röra oss nu. Om 27 sekunder på. What the fuck? Var är han någonstans? Jag är borta runt hörnet där. Jag väntar nu tills ringen tvingar ut han. Vi behöver inte röra oss överhuvudtaget. Vi väntar bara på ringen tvingar ut han. Kom till mig om du vill stå här. Nej, men vi kommer behöva röra oss nu också. Nej, för att han kommer behöva röra sig innan oss, för att jag har skjutit sönder allt annat. Så han måste ju vara utanför någonstans. Han kommer bli pressad någonstans var han nu sitter någonstans. Jag ska se han nu medan om han är på berget eller om han är. Han var bakom kullen här i sig. Det är han också. Nej, han kommer ut ur stormen! Han tog mig! Yes! Satt den! Fan, Matti klätt sig två gånger idag. Mm. Men du bara dödat en. Hur fan kan du bara dödat en? Jag skojar. Du stod på att jag dödat en. Nej, jag skojar bara. Jag fick fem kills. Exakt samma.
Så lägger jag upp den också.